Simon Keller här från Fight Play, står med the one and only, alltså det är otroligt, alltså jag ryser bara jag står här nu. Att du är här nu, Ilir, alltså att du klarar det, fan, hur känns det? Det känns bra, jag ska säga, det är väldigt mycket att ta in just nu. Men är det alltså, hur var chocken? Var det igår det här kom fram? Ja, jag fick reda på det igår att det var klart på kvällen vid midnatt, vid ett tiden. Och hur var känslorna då? Det är obeskrivligt, förstår du? Det är att få den här chansen, det är ingen som har fått det, förstår du? Det är att göra debut i UFC på hemmaplan, main event mot 10 topprankade i världen, alltså du vet, det finns inte. Hur känner du nu då, alltså med nerverna, alltså börjar du känna, hur känns det här liksom, världspressen är här, alla är här liksom? Alltså nej, faktiskt inte, jag har inte. Du är Sveriges Fedor. det är en liknelse och mycket att leva upp till. Jag kan inte säga, det är en fantastisk idrott som har Fedor. Men nu då, har du känt av stödet i Sverige nu och liksom dina albanska bröder och systrar och Sveriges svenska bröder och systrar? Så har du, känner alltså, du? Jag vet inte hur jag ska förklara. Jag är så övervänligad av alla som har stöttat mig här hemma i Sverige. Det är helt otroligt. Vet. Jag tackar er och ni gör otroligt mycket för mig. Och du vet så här, fortsätt att tro på mig. Ge mig mitt stöd där på lördag. Alltså gör kaos där inne, förstår ni? Lyft taket, visa vilken publik ni är här hemma. Jag hoppas det verkligen sker. Men om vi är lite realistiska här. Du möter en väldigt svår kille, jobbig motståndare verkligen. Har du funderat någonting på, såklart du har gjort det, men hur mycket har du funderat på, liksom, hur slår man Gegard Mousasi? Så det är klart man har funderat lite, men du vet, så här, mest jag tänkt bara att gå in och göra min grej, förstår du? Inte tänka så mycket, bara göra. Har du tittat någonting på hans matcher? Men jag tänker på King Mo där han förlorade och sen Jardine där han inte kom liksom riktigt, ja. Vet, han var lite avig och lite så här off. Ja. Har du tittat på det och sett något hål i hans game? Alltså, jag har faktiskt inte hunnit se så mycket. Jag har haft fullt upp med allt annat, men vi får se. Det är en del att göra. Fan, vad det är den svagheten man ändå har sett, att han kan tas ner och han kan hållas nere, men han är också duktig på att vända och liksom, han är bra på ryggen, ja, också. Så absolut, han är en komplett fighter. Det finns, han har inga så här svagheter om man säger så. Kommer du gå in helt liksom respektlöst eller kommer du tänka liksom vara lite, känna av först, du vet hur det känns? Man brukar ju prata om liksom UFC jitters, så att man är lite nervös när man går, ja, in i buren. Nej, men jag ska, vi får se när jag går in den dagen, men jag ska göra mitt yttersta. Det härligt, alltså det är så stort, det är så härligt att se dig här och se dig i UFC, det är en ära, det är verkligen, du är en hjälte redan nu. Har du tänkt någonting på vilken låt du ska gå in till? Många pratar ju om att de vill att du ska gå in till Rocky, för att det här är ju en Rocky-historia på riktigt. Ja, jag vet inte om det är en Rocky-historia, ja. Vad är det? Jag är bara en vanlig kille. Det var Rocky också, kämpat. Det var Rocky också. Som har kämpat och jag fick chansen och jag tog den. Men du vet, det är inte slut här. Det är nu det riktiga kriget startar. Säg någonting, avsluta med någonting till fansen nu alltså, igen. Jag vill tacka alla här hemma i Sverige som har stöttat mig. Det betyder oerhört mycket för mig och stötta alla oss svenska fighters, för att vi behöver det positiva stödet. Fortsätt med det. Härligt, tack så mycket Ilir. Så lycka till. Härligt. Simon Keller från Fight Play. Jag vill hälsa. Hälsa. Jag vill hälsa till min familj också, min mamma, pappa och min bror och alla mina vänner i Malmö, i Rosengård och i Stockholm och överallt. Jag vill hälsa till er och det här är för alla er också. Härligt, grymt.